Du borde gömma nyckeln på ett bättre ställe, Beatrice. Jag tror jag inte igen. I Jesu namn till bords vi går. Välsigna Gud den mat vi får. Och han ger med din milda hand. Vårt hem, vår konung och vår fädernes land. Amen. Jag tänkte åka in till stan imorgon, Bitti. Såg att slipstenen behöver bytas ut. Det låter bra. Men du, förresten, är det verkligen sant det du skriver i ditt brev? Om man kunde se horisonten, vilken riktning man än vänder blicken. Ja, det är svårt att föreställa sig. Orörd vildmark som bara breder ut sig framför flera mil. Stundtals var det verkligen... Det var otroligt vackert. Jag trodde verkligen att Lars skulle vara här. Så ihärdigt som den mannen kurtiserade och sprang runt benen på dig. Han är inte i livet längre. Vad säger du? Han gick till skogs för att jaga och... Sen... Kom han aldrig tillbaka. Han är... Nej. Vi pratade om det. Så som vi alltid gjorde. Men sen blev far sjuk och... Sen blev det inget mer helt enkelt. När hände det? Månader sen. Nästan samtidigt som jag fick ditt brev att du var på väg hem. Ah!
ner den tillbaka dit snabbt. Ja, tänka sig. Beatrice? Beatrice, vad har hänt? Vem har gjort det här med dig? Vad säger du? Va? Joel. Joel? Vem är Joel? Han är inte här. Han tog arbetsutskriven här igår för några år sedan. Låt oss inte åka ut dit. Jag vill snart dyka upp igen. Igen? Igen? Du menar att det inte var första gången? Men varför har du inte sagt någonting? Gjort någonting? Hur länge har det pågått? Lars försvann, då började Joel uppvakta mig. Det var proper till en början, men sen så bara... Lägg tillbaka den där om du tänker göra det. Jag tror att du tänker göra. Det är inte upp till dig. Det är varken upp till dig eller till mig. Det är upp till vår Herre. Fick du inte nog av våld och död när du var iväg? Det här är inte samma sak. Att döda är att döda oavsett hur du väljer att se på det. Vi måste ha förtröstan. Vår Herre. Förtrösta. På vem då? Olof. Det är en lögn alltihop. Alltihop är en jävla lögn! Var var vår Herre när Joel förgrep sig på dig? Om och om igen. Var var vår Herre när far och mor dog? Var var vår Herre när Lars försvann? Var var du? Jag vet inte vad du gick igenom där borta. Eller vad de tvingade dig att göra. Men jag inser nu att det beror som åkte iväg. Inte ens som kom tillbaka. Thank you.
Är det han? Mm. Olof, snälla. Det finns en annan utväg. Nej, det gör det inte. Tror du inte att jag hör dig om nätterna? Beatrice, sluta. Jag måste få ett slut. Det kommer att förgöra dig fullständigt. Om inte så för dig själv eller för honom. Snälla. Gör det för mig. Dag. Jag tog mig stannat att vi har råkat. Vad med dig, nummer ett och välkomna en gäst på. Jag antar att du är Beatrice bror. Jag hörde nog att du hade återvänt från Amerika. Vet du talas en hel del om det här i byn? Prästsonen som lämnade sin familj. Och söka äventyr på andra sidan havet. Blev soldat i armén till och med. Men säg mig. Vad är det för en man som lämnar sin familj och sin sjuke far och fridömmans minne och sin kära syster alldeles ensamma? Och för vad? Jo då. Jag har nog hört vad som hände där borta. Det har visst inte bara krigare som ni brakt om livet. Nej då. Kvinnor och barn gjorde ju ingen skillnad. Eller hur? Indiandräpare. Det är saligt på Jesus få tro och att vara Guds barn blott av nåd. Det blir härligt hos Jesus få bo och där prisa hans trofasta råd. Gud ske lov, Gud ske tack, att hans salighet även är min. Gud ske lov, Gud ske tack.
Hans salighet även är min.